Lasse, vi lämnar årsdagen just nu och tittar på vädret för dagen och dagarna. Ja, det är ändå ganska mycket som händer nu. Det kommer ju ett nytt område med snöfall. Och det är ju så att i april så brukar man ju också byta från vinterdäck till sommardäck. Mm. Och jag tror att om man är i det här gulmarkerade området nu i eftermiddag och sen sent ikväll också, så ska man nog inte ge sig ut om man har bytt till sommardäck. För här väntas det nu vinterväglag då, ordentligt. Och det var så många som var så glada över de vårdagarna som vi hade, som var snabba och vita. Så är det. Mm. Det är nyckfullt den här tiden på det. Ja. Men vi lär oss inte. Nej, sju bakslag ska vi ha innan det blir vår på riktigt. Kolat, är det.